Jo, det var intressant det här vi hörde innan, och lite kopplingar fick man ju direkt. Bland annat så har vi, kommer in på det sen, i Härryda kommun, en koppling med IT-coacher. Det finns ju mycket sådana här saker man kan göra. Vi kommer tillbaka till det. Det här projektet är alltså IT-support direkt, och för och personer med funktionsnedsättning. Och det, det vi jobbar då med är datorer, program och skrivare, TV-apparater, digitalboxar, och handdatorer, användning av e-tjänster och e e-legitimation och överföring av bilder från digitalkameran. Jag ska gå igenom som sagt lite grann. Vad är det för frågor man får och kan man klara av lösa de här frågorna? Det här projektet startade 2010. Det pågår i åtta kommuner. I Stockholm är det däremot inte hela kommunen, i två stadsdelar. Och under året har det utökats till ett antal landsting också, där man alltså tar upp frågor. Fler och fler som har olika funktionsnedsättningar till exempel, använder ju mer och mer konsumentprodukter, det vi kom in på. Exempelvis för bildtelefoni, kan man ju då använda Skype. Exempelvis. Det här projektet, de som är involverade, står bakom projektet, är det då Sveriges callcenterförening, Synskadades riksförbund, Neurologiskt handikappades riksförbund och SeniorNet. Projektet har stötts ekonomiskt inledningsvis av Arvsfonden och då är det Post och telestyrelsen som finansierar projektet. De, de kommuner då som är involverade är alltså Bromma, Härryda, Hässelby-Vällingby, hela Malmö kommun, Mölndal, Nortelje, Rättvik och Söderköping. Och här är ett antal landsting då som från och med i år när det gäller då konsumentprodukter. Man har ett gemensamt telefonnummer. Vi har upphandlat tjänsten hos ett callcenterföretag. Och för att kunna klara av det här så har vi utbildat personalen. Dels fick man söka internt inom det här callcenter som fick det. Så har vi utbildat personalen. Det finns ju vissa egenskaper som är viktiga. Man har analytisk förmåga, man har tålamod exempelvis. Och vi kan, det är många också utöver som, nu åkte det här ut lite grann. Jo, det är många som skickar även mail, som vill beskriva sin situation och då man skicka, skickar man också mail. Inledningsvis så var det få där vi fjärrstyrde datorerna. Jag kommer tillbaka till det lite senare. Det idag är var och varannat samtal. Det är öppet mellan 10 till 8. Vi tänkte inledningsvis så här att man kanske maximalt kan lösa ungefär 60-70 procent, max 70 procent av frågorna i, i själva supporten. Och för lite svårare frågor, när det gäller exempelvis för synskadade eller man har hörselproblematik eller vad det nu är frågan om, så måste man ta hand gå till experthjälp, kanske i syncentral. Det kan vara direkt till privata leverantörer. Det som det har visat sig är att vi klarar av merparten av frågorna i det första, i själva callcentret. Och det är ytterst få frågor som man behöver då ta kom Oftast då med en privat leverantör av en viss produkt. Det här... Jag vet inte om filmen spela, spelas upp, men annars kan jag... Man kan säga att det intressanta med det här är att det är svårt att få ut information om sådana här saker. När man bedriver en verksamhet. Och när vi har gjort prognoser, hur många kommer ringa i hela Sverige, har vi faktiskt utgått från Rättviks kommun. Och i Rättviks kommun ringer man mycket. Och det beror bland annat på Sune Garmo, som är präst och pensionerad. I prästyrket det är ju en bristyrkesutbildning, så han är 75 års årsåldern och går in och, och jobbar som präst ibland. Och han fick problem med sin dator och skrev en bok om prästbostället i Rättvik och plötsligt så tog, blev kolsvart kolsvart. Han gick till den lokala dataleverantören och, som, och de hade den där. Och man kom fram till att, eller man sa till honom i fall att, ja ah, det är tyvärr, vi får inte fram det här. Och på vägen hem som han var deprimerad stötte han ihop med webmaster som är vår kontaktperson. Jag som har jobbat mycket inom IT-branschen hade aldrig rekommenderat kanske en sån lösning. Hon sa i alla fall ring till IT-supporten och fick tag i en riktig entusiast där och fick fram det här faktiskt, det löste sig. Så att i Rättviks kommun där ringer man ofta till supporten och det har vi varit ifrån de utgångspunkter vi har gjort eller de Prognoser vi gjort för hur många kommer använda det här för en nationell support har vi utgått ofta från Rättvik. Det vi då jobbar med, målen med projektet, är att utveckla då ett kvalitetssäkrat system. Skapa en tjänst som är tillgänglig i hela landet. Och en möjlighet att fjärrstyra datorer på ett förhållandevis lätt sätt. Det kan bli ganska komplicerat annars, i många gånger. Och, och en tjänst självklart, som upp, uppskattar våra målgrupper och de som är leverantörer då av IT-support. Man kan väl säga att sen vi startar projektet är det flera också privata leverantörer som har startat olika tjänster som ligger nära det här. Då är tjänsten i och för sig förhållandevis styr för den enskilde. Men intresset har varit stort för branschen, från branschen. Vad är det för frågor då man ställer? Jag kan, jag kan inte gå igenom på mycket. Det är främst när det gäller program, hjälp med inställningar, kopplingar mellan program. E-post, utskrifter, bildredigering och bildhantering. Det, sen är det ju så att det här är huvudfrågan. Många gånger så ställer speciellt äldre personer frågor om TVn. Man har flera olika doser, hur ska man göra det här? Det, det är ofta som fråga nummer två. Och, men det finns inte. Vi, vi, har, vi har huvudfrågan. När man ringer ifrån, som sagt var, självklart Malmö största. Men Bromma, Rättvik, Mölndal. ringer fler i Rättvik än Mölndal. Men det har vi också där, det är ganska känt. Som sagt var, han har pratat mycket om det i Rättvik. Det är, i genomsnitt, sedan starten har det varit 20 samtal. Det är väl mellan 20-30 samtal per dag. Och samtalslängden är cirka, cirka 20 minuter. Och det kan man då jämföra med en traditionell support, ligger det på en, en och en halv minut, ofta när man väl har kommit fram. Man löser alltså 91 procent av ärendena. Och i princip fjärrstyrning på nästan alla samtal idag. Eh, vi har mätt meter hela tiden, 95 procent av de som ringer är nöjda. Och vi har en svarstid som är drygt två minuter, målsättningen en halv minut. Att få ut information om en sån här däremot är svårt. Det är främst kommunen, lokal massmedia och självklart organisationer. speciellt pensionärsorganisationerna är bra på att få ut information om. Och vad händer då i framtiden? Målet är att försöket avslutas då i början på nästa år. Vi förbereder för en nationell tjänst och tittar på huvudmannaskap organisation nu. Finansiering och upphandling. Vi förbereder också upphandlingen. Det som återstår kan man säga av de här frågeställningarna, det är, inte, det är själva huvudmannaskapet. Var ska tjänsten ligga? Eh, och sen eh, självklart också kopplingar är viktigt. Det vi fick höra från, från Mälardalen, att man kan ha den typen av kopplingar. När gör man exempelvis för de 9 procent som man då inte klarar av frågorna på telefon. I Härryda kommun har man gjort då att eh, något som kallas för IT-coacher, precis på samma sätt som IT-guider, kommer hem och hjälper till. Då är kommunen som då, och, och hemtjänsten som arrangerar det. Och Det kommer alltså, enligt de planer vi har, bli en nationell tjänst under nästa år. Sen är då frågan alltid så här, hur mycket ska samhället betala? Hur mycket ska den enskilde betala? Här kommer Det kommer bli en mindre del kommer den enskilde betala, sen staten och en del andra finansiärer. Det finns broschyrer om det här och de som är kvar på under Internetdagarna imorgon kommer vi ha en monter här och vi kommer visa en del om själva projektet. Det finns en blogg också, 0771 14 15 00 där man kan följa olika intervjuer och hur det här fungerar. Mm. Tack så Tack. jättemycket. Tack.